Det är fantastiskt att få vara här i kyrkan, se det myller utav liv. Det säger jag nästan varje gång jag står där, för det är så man upplever det. Lite grann på distans i början när alla kommer. Och det är, några kommer den här akademiska kvarten sent och du är välkommen du med. Men då har du missat hela det här lämmeltåget av barn som kommer först. Och det är liv och rörelse här. Så är det också i veckorna. Det är väldigt mycket som händer. Det är ett rikt liv vi får leva, vi som har tron. Och finns i en sån här miljö. För mig personligen, sånt där man minns från den här veckan, dopsamtal med de här fem. Att redan så tidigt vara så distinkt och tydlig i varför det är man vill följa Jesus. Möta det här Uppsala-Stockholm-distriktets predikanter här. De är ungefär lika distinkta de i vad de tycker, men inte fullt så skärmigt. Så kan man väl säga. Men icke dess mindre viktigt förstås. Alltså det är någonting, det berör hela livet. Så är det. Idag ska vi läsa ett bibelsammanhang från första Mosebok. När vi tittar tillbaka på hur egentligen vår del av världen och också kan man säga den tid som de flesta av oss något sånär kan spänna över, så kan vi se att fundamenten i kristen tro har stått under, kan man säga, en intellektuell attack ända genom hela 1900-talet. Och de texter som det speciellt har skjutit in sig på, det är just de fundamentala texterna, till exempel den vi nu ska läsa, som utgår från att det faktiskt finns en tanke och en plan med att vi finns till här. Att inte en människas liv är slumpvis bara något som har hänt, utan det finns en skapare, det finns en gudomlig tanke bakom. Nästan alla grundläggande ämnen finns i, har sin utgångspunkt, ledarskap och äktenskap, människovärde, miljömedvetenhet, vi skulle kunna ta många av de här. De har sitt ursprung för den med en kristen uppfattning i själva skapelsen, och det ska vi titta närmare på idag. Bibeln berättar att det finns en ursprunglig tanke och det finns ett mönster. Och det blir då helt avgörande för hur vi orienterar oss i svåra frågor. Då läser vi första Mosebok och där läser jag ifrån vers 26. Och det finns med här då 26-27. Jag kommer också läsa vers 28. Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne, som man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem, var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Det är de ursprungliga linjerna vid skapelsen som sen blir principer som löper genom hela det bibliska materialet. Alltså att det finns en rad frågor. Jesus använder den här argumentationen när han får de här grundläggande frågorna, så återkommer det att Jesus på olika sätt uttrycker det, men att från början så var det på ett visst sätt. Och så knyter också Jesus an att så småningom vid tidens slut kommer det att vara på ett visst sätt. Det vill säga de stora frågorna knyts ihop. Som det en gång började, så ska det återupprättas och bli. Och utifrån den linjen som löper däremellan, det är där de stora frågorna ska hängas upp. Det är så Jesus svarar på en oerhört knixig fråga runt äktenskapet. Är det tillåtet att skilja sig av vilket skäl som helst, är frågan. Och då tar Jesus inte avstampet i och säger ja eller nej eller si eller så, utan han säger, har ni inte läst från början så var det på ett visst sätt. Och så är det med de större frågorna. Jag tänkte vi skulle stanna inför en fråga idag. Och det är det som har fyllt kilometer av bokhyllor, nämligen ledarskap. Det går också att se en hel del i, det här textmaterialet. Artiklar, böcker och kurser om ledarskap, det har många av er gått, så ni kan alltihopa. Ni kan varenda metod och hur man tänker. Det tycks som att behovet av vägledningen när det gäller ledarskap, det tycks omättligt.
Och ämnet finns då redan tidigt i texternas skildring. Människan pekas ut i det vi läste som den som skulle härska över det skapade. Det vill säga det finns ett yttersta ledarskap, ett yttersta ansvar. Och sen efter skapelsen följer en berättelse med en lång rad ledare som pekas ut. Men samtliga har sitt avstamp i hur det var tänkt ifrån början. Den ursprungliga linjen, det blir det som är det bibliska budskapet. Det är skapelsen, de stora frågorna runt management och annat tar sitt avstamp. Låt oss titta närmare på det här då. Det står så här. Det är Gud själv som säger, vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. Vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. Här finns det mycket att se i den texten. För det första, lägg märke till pluralformen. Vi ska göra. Här har du en första indikation på Fader, Son och Helige Ande. Det står faktiskt inte jag ska göra, utan det står vi ska göra. Och det står heller inte människan, utan det står människor till vår avbild. Det vill säga när Gud skapar, när en treenig Gud skapar, så är det också flertal som utgör avbilden. Människorna utgör en avbild utav Gud. Manligt och kvinnligt utgör tillsammans en avbild. Det är den treenige som skapar man och kvinna tillsammans. Inte var för sig, utan att tillsammans utgöra Guds avbild. Det finns alltså en mångfald i skapelsen. Låt oss göra människor till vår avbild. Det vi kan se här då i texten, det är att det yttersta ledarskapet som av Herren är tilldelat mänskligheten är tilldelat man och kvinna tillsammans. Så var det från början. Det var manligt och kvinnligt. Det var man och kvinna som kompletterade varandra och utgjorde de som skulle härska. Och så nämns hela skapelsen. Det vill säga människan är insatt att råda över, att leda. Och det är tillsammans man och kvinna. Kompletteringen här bygger inte på att någon skulle kvoteras in. Utan det var självklart. Det är helt baserat på den kompetens som ligger i, det skulle också kunna vara översatt här, manligt och kvinnligt. Kompletterande funktioner och både manligt och kvinnligt behövs i den här rollen som härskare och ledare. Det yttersta ledarskapet är tilldelat i ett plural, det vill säga tillsammans. Det bibliska materialet känner det på det sättet, så var det tänkt från början. Men, säger någon nu, står det inte att mannen skulle råda över kvinnan lite senare? Står det inte så? Jo, det gör det. Det står en hel del versar i och för sig senare, men ändå. Är inte tanken i Bibeln då någonting sånt? Och så har vi fått en lång rad av mönster att tänka. Lägg märke till var det står någonstans. Det står i samband med syndafallet. Det vill säga när texterna, när Jesus blickar tillbaka, så blickar inte Jesus till syndafallet självklart. Det är inte i syndafallet vi tar modellen, utan det är i som det var tänkt från början. Från början så var det på ett visst sätt. Både man och kvinna behövs. Det är konsekvensen av syndafallet. Samma vers så talas det om smärtan vid barnafödande. Och det handlar alltså om mänsklighetens största katastrof. När det uppstår en dualism mellan dem som skulle leda tillsammans. Det är inte i synden som vi hämtar ledarskapsmodellen i ett bibliskt tänkande. Utan det är i skapelsen. Precis som Jesus gjorde när det gällde äktenskapet, man och kvinna. Så återvänder han som det var tänkt ifrån början. Man och kvinna gemensamt insatta i ett ledarskap där begåvningarna kompletterar varandra. Det är ett återupprättat paradis som är skriftens löfte för framtiden. Men redan nu så tar församlingen ut det här i förskott. Det vi upplever utav andliga välsignelser, det är hämtat i hur det var tänkt ifrån början och det blickar emot hur det ska bli sen.
Vi blickar fram emot den tid när alla språk, kulturer, stammar och folk ska stå inför Herren. Därför är det en mångkulturell församling. För vi har redan tagit ut det som en gång ska bli och som det var tänkt från början. När vi talar om detta, vi talar om hur vi tror att Gud kan gripa in som svar på bön, hela en sjuk människa, så är det också en försmak, en pant på det som sen ska komma. Den totala upprättelsen när Gud förintar till och med döden. Så kommer det att vara. Och därför lever församlingen i det här. Det är ett återupprättat paradis, men redan nu så lever vi i det. Texterna säger bland annat så här, att det inte längre är jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Det märks alltså, både i sammansättningen bland de troende och i själva organisationen. Det var fullt möjligt att slavar och fria kunde umgås i församlingen. Det var fullt möjligt att judar och hedningar, judar och greker, kunde vara i samma församling. Och man eller kvinna. Vi räknade inte på det sättet längre. Nu är det inte så. Ja, men hela samhället även då var fyllt av de här konflikterna. Men församlingen hade redan då tagit ut i förskott som det kommer att bli. Där det inte räknas om man är jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Det är inte längre den etniska härkomsten, den sociala statusen eller någon genderfråga som avgör. Utan från början var det tänkt på ett visst sätt och det tänker Gud att upprätta. Och redan nu har församlingen en försmak om det här. Jag är väl medveten om att olika traditioner har olika synsätt, olika kristna traditioner. Och det har vi respekt för. Samtidigt tror jag det är väldigt viktigt att vi inte hämtar ledarmodeller från någonting annat än skriften och skriften endast. Det är tveklöst så att vi som är konservativt bibeltroende, vi har länge brottats med tradition som begränsar kvinnans ledarroller i en församling. Tveklöst har det varit så. Och det här är en brottningskamp som har varit ärlig. Men det är precis som man knäpper en skjorta, det har jag sagt ofta. Knäpper du en knapp fel, så kommer resten också att bli fel. Men varje knapp passar ju i sitt knapphål, eller hur? Och är det då så att man knäpper den första knappen i synden och konsekvensen av syndafallet, ja då kommer ju resten att hamna i fel knapphål. Ungefär så tycker jag mig se att vi har brottats. Det passar ju knapphålet, men vi har inte insett att det är fel knapp. Börja som Jesus gjorde. Börja i hur det var tänkt ifrån början. Och då kommer det andra att ramla på plats. Jesus själv utgår ju gång på gång ifrån de tankarna. Och hans argumentationslogik är ju slående. Det gällde ju, som jag sa tidigare, äktenskapet, hur det var ifrån början. Och det gäller självklart också man och kvinna när det gäller ledarskap. Fokus när Jesus talar om det här är aldrig position utan funktion. Det är väldigt lätt att vi omedelbart tänker i värde och positioner där Bibeln talar om funktioner, inte position och värdefrågor. Ändå, och det är ju lite befriande att se, så är det så att positioner och maktfrågor, det har hängt med församlingen ända från dess första tid. Det första apostoliska kraftfulla ledarskapet, de fick sig tidernas managementkurs när de inför att Jesus skulle avrättas håller på att tjafsa om vem som skulle räknas som den första. Det går ju så långt i vissa lägen så till och med morsan kommer till de här ungtupparna och säger, kan inte mina grabbar få sitta på båda sidor om dig i ditt rike? Alltså maktfrågorna och positionsfrågorna, det är inget nytt. Det har inte uppfunnits på senare tid, det har alltid varit med. Och då ger Jesus den här väldigt tydliga inskärpningen. Den som är ledare ska vara som tjänaren, säger Jesus. Han finns i en miljö och ett sammanhang där det kejserliga maktutövandet handlade om att skapa för ledaren popularitet. Det var ju så. De här konsekvenserna är ju väl kända. Kejsaren byggde ett imperium med sig själv som nav, men nästan, inte bara nästan utan en religiös
dyrkan också. Ingen fick så att säga sätta sig upp. Och den här typen av ledarskap kräver lydnad och lojalitet. Och som tack för det så levererades det järngreppet, det parades med det här uttrycket bröd och skådespel till folket. Man fick alltså någon form av nöjesvärde bara man underordnade sig. Och det är i den här miljön som Jesus talar om och säger att med er är det annorlunda. I församlingen är det annorlunda. Ni håller på att tala om vem som är nummer ett. Och det upptar hela er tanke inför det oerhörda som de var på väg in i, nämligen passionsdramat. Och då säger Jesus, ni håller på med detta. Och det är det ni upptas utav. Och så talar han om att med er är det annorlunda. Och grundbulten av förståelsen av allt kristet ledarskap, det är också ifrån början, nämligen det är där vi tjänar varandra. Allt ledande i en kristen gemenskap är att tjäna med de gåvor man har, tjäna andra. Det här är, ni vet hur Jesus han tar och knyter om sig plagget och så tvättar han lärjungarnas fötter. Och i samma sammanhang så talar han om att han äger all makt i himlen och på jorden. Det är sällan, om ens någon gång ens i församlingar och kyrkor, som yttersta ansvar och makt är parat med att vara på knä och tvätta andras fötter. Det brukar oftast vara egna stora kontor och karriärljus på dörren. Och lite finare slipsar, för det är oftast gubbar. Mer är det annorlunda. Det är ett annorlunda tänk om ni vill efterlikna som det var ifrån början. Ett begrepp som ibland används är då en biblisk äldste. I vår tradition och i det sammanhang vi står så kallas ju ledarna för äldste. Personligen så tror jag att ordet äldste i sig är helt naturligt bara en synonym med ledare. Det finns bibliska äldste som benämns så, som faktiskt bestämmer sig för att döda Jesus. Det var folkets äldste som gjorde det. Själva ordet är oladdat. Däremot är själva begreppet när vi säger biblisk äldste laddat. En nytestamentlig förståelse av kristet ledarskap, det handlar om hur personen är. Det som är intressant att se när det gäller kristet ledarskap, det är att karaktären står alltid i förgrunden. Det är inte CV:t i första hand. Det är inte mängden av kunskap det behövs. Det är heller inte skickligheten i någon allmän management-mening. Utan det handlar om för att utöva över tid ett inflytande och ett ledarskap, så handlar det om karaktären. Det är någonting av kvalifikationen som skulle känneteckna en ledare. Och det är när Bibeln gör, för det gör Bibeln, inte minst i breven som den äldre generationens församlingsledare lämnar över till nästa generation. Där finns det hela listor av så här ska karakterisera den du utpekar, den du identifierar som ledare. Kvalifikationerna var där och det handlade hela tiden om karaktär. Kompetens, det kan man fixa. Om man inte är helt obildbar så går det att ta någon kurs. Så det brukar lösa sig. Kemin är inte helt enkel, men den går ju att fixa. Däremot karaktären, det djupa förhållningssättet hos en människa, det är det som är avgörande. Det är någonting som ska finnas där på plats innan man får utmaningen att leda. Karaktären, den får du inte på en weekendkurs. Den tar ett liv att bygga. Karaktären är någonting som du antingen har eller inte har. Personlighet och integritet, det är helt avgörande för ett förtroende som ska ges. Låt mig också säga så här. En ledare kan inte upprepat bryta ett förtroende och samtidigt göra anspråk på att ha en ledande funktion. Det är inte möjligt. När en ledare bryter tilliten så bryts också möjligheten att leda. För det enda kapital som står till förfogande i ett ledarskap är förtroendekapitalet. Och är det förslösat så går det inte att leda. Därför måste ledaren med regelbundenhet stämma av. Hur har andra? Känner man förtroende? Är det förtroende runt ett ledarskap?
Och förtroende är någonting väldigt finstämt och sammansatt. Det handlar ju naturligtvis om förmåga i ett uppdrag. Det handlar om på det personliga planet hur ett liv levs. Och jag kan säga så här, och det är ett ganska digert bibelmaterial om detta. Om man bryter förtroendet hos dem som står närmast. Om man bryter förtroendet hos dem som man påstår sig älska. Så påverkas självklart också det offentliga förtroendet. Det här är ju lite kontroversiellt, för vi måste ju skilja mellan privatliv och offentligt liv. Ja, men med er är det annorlunda. För i det här sammanhanget så är det personliga livet som är själva fundamentet. Den som inte håller löften till dem man påstår sig älska gör det knappast till någon annan heller. Utan det handlar om att bygga upp ett förtroende. Efter att man har förbrukat sitt förtroende går det självklart att återuppbygga ett förtroende. Jesus han säger så här, och det handlar om pengar och förvaltandet av det. Han är väldigt skarp. Den som är trogen i smått är trogen också i stort. Och den som är ohederlig i smått är ohederlig också i stort. Och så talar han om vilka som skulle sättas över det som ett verkligt värde. Det vill säga den som inte klarar av ärlighet i ekonomin är rimligen inte ärlig i nästa steg heller. Logiken är ju alldeles enkel och samtidigt så smärtsam för oss alla. Ingen är ju felfri, men idealet är tydligt. Utmaningarna som finns hos den som ställer sig i ett andligt ledarskap, den som står som söndagsskollärare och undervisar nu eller vad vi än har, utav att på något sätt ha fått förtroendet att påverka andra. Den största utmaningen det är att bevara tron. Tron på att Gud vill. Tron på att han kan vill tillsammans med oss. Tron på att han faktiskt har en tanke med just mitt liv och det som jag har fått mig anförtrott. Tron på sig själv, det är inte fel. Tron på Gud är helt nödvändig. Det måste finnas där. Och här är det uppenbart att där sätts attackerna in. Och nu knyter jag ihop med början. Lyckas man att smula sönder tron på att det ursprungligt finns en tanke, om det är så att Jesus själv bara egentligen lite fromt förhoppningsvis talar om att det var någon Gud som skapade, och det kan vi nog på något teologiskt underfundigt sätt reda ut vad det skulle vara. Om det bara är en sån förankring, då smulas allt det här sönder. Men tilltron till Guds ord, att det finns en början, det Gud sa och det blev. Det Gud gav manligt och kvinnligt som en avbild av sig själv. Det människovärdet hålls högt. Det gör också att ett ledarskap kan förankras på ett sådant sätt. Jag tror på Guds ord. Och det är det fäste och den grundklippa som vi är ställda att leda utifrån. Ett ledarskaps främsta uppgift det är nog att bevara tron. Rakt av så är det så. Jag har citerat det tidigare och jag tycker det är ett, när Paulus öppnar väldigt öppenhjärtligt så beskriver han hur attackerna såg ut. Han skriver så här att han attackerades då utifrån av strider och inifrån av fruktan. Och så när han summerar fighterna och livsresan så noterar han ändå han hade bevarat tron. Det är inte attacken som avgör segern, det är karaktären hur vi möter den. Varje ledare eller styrelse eller ledningsgrupp, vad man nu säger, det primära i den är att skapa en miljö som tillåter och uppmuntrar den som vill tro och gå framåt. En församlingsmiljö är en miljö där man faktiskt uppmuntrar människor att lyckas. Det är tillåtet att bli riktigt bra. Det är tillåtet att riktigt, riktigt få lyckas. Och det uppmuntrar vi till. Därför att vi tror att när var och en av oss som är, även om vi är många i kyrkan, mycket välfylld kyrka, så är det ändå så att var och en har Gud lagt ner en kallelse hos. Och den här miljön, den knyter an till hur det var tänkt från början. Vad var det som uttalades över ditt liv i den himmelska världen? Ja, inte var det, här är det en förlorare. Här är det en som inte har någon mening och inte har något mål med sitt liv. Det är tvärtom. Det som uttalades var, detta är mitt dyrbara barn.
Den som nu ska födas, som blir till, det är en person som har en kallelse och ett uppdrag, som är skapad till Guds avbild, att tillsammans med andra förverkliga det Gud har tänkt. Talang och gåvor, intellekt och skicklighet har skickats med in i den resan som är till för att förverkliga det han från början hade tänkt. Gud hade tänkt något med var och en från början. Ett starkt ledarskap är aldrig solospelare, utan det är tillsammans. Vi kompletterar varandra som människor, som man och kvinna, som i en församling. Och i det sammanhanget, där lever vi tillsammans. Där kompletterar man. Där är det tillåtet att lyckas. Det är tillåtet att det ska gå bra. Det är tillåtet att faktiskt satsa på det som Gud har lagt ner. Inte i strid med andra. Absolut inte i maktkonkurrens med att konkurrera med någon. Men för att förverkliga det som Gud ursprungligt hade lagt ner. För Gud hade lagt ner hos både män och kvinnor det ursprungliga. Människor som är skapade till avbild, de ska härska. De ska leda. De ska vara hövdingar över det som är skapat. Låt inte något av attackerna göra att du böjer ner dig, oavsett om du är man eller kvinna. För tillsammans står vi för att tjäna. Tillsammans är vi ställda. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar och boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till sin avbild, där är du skapad. Tillsammans med andra. Och där står vi. Några har anförtrotts att leda några. Någon annan har anförtrotts att leda ytterligare fler. Någon har anförtrotts att ha inflytande över många. Men tillsammans så är det bara gåvor som är givna. När bibelmaterialet, och det kommer vi återkomma till under söndagarna här, när bibelmaterialet talar om församlingen, så är det både intellektuella och andliga nådegåvor som är givna för att förverkliga det Gud har tänkt. Det är inte så att någon är solospelare och är ensam solist, utan vi är tillsammans i detta. För det var så han tänkte från början. Från början tänkte Gud att man och kvinna tillsammans skulle härska. Det tänker han ska återupprättas i tidens slut. Och redan nu så lever församlingen, redan nu men ännu inte riktigt. Redan nu så tar vi ut det som Gud har tänkt. Redan nu finns det möjlighet att som svar på bön få vara med om det paradisiska att bli frisk. Redan nu, så är, när vår kunskap är så begränsad, så kan det få vara så att Gud ger ett kunskapens ord och någon har en insikt som är hämtad ifrån evighetens värld. Redan nu så hämtar vi modeller för hur vi fungerar ifrån det som var tänkt från början och till det som ska återupprättas. Redan nu i den här tiden, redan nu, så är det möjligt att faktiskt få vara med om och förverkliga det han från början hade tänkt. Till sist, allt det här börjar med att du ger ditt liv till Gud. Det var så han från början hade tänkt. Allt självförverkligande, lägg undan det. Med er är det annorlunda. Den som vill vara störst eller den som vill placeras först, han eller hon ska vara de andras tjänare. Så var det tänkt från början. Så kommer det att bli till slut. Och så är det möjligt att ha det redan nu. Nu ska vi be tillsammans.